Nu ska vi fortsätta och prata om lite sedativa och vad vi använder för någonting där. Till att börja med sa jag då att jag skulle återkomma till våra alfa-2-agonister. Där har vi två stycken som vi brukar använda. Den ena heter Cathepressan och den andra heter Dexmedetomidin. Båda fungerar genom att de verkar på ett område baktill i hjärnan som kallas för locus ceruleus. Men de har också som bieffekt att de även verkar på hjärta och blodkärl, vilket gör att hjärtfrekvensen och blodtrycket går ner. Alfa-2-agonister är ganska så effektiva för att sänka patienten ner till en RASS-skala på -2. Men därefter så räcker de inte till, i alla fall inte som monoterapi. Skillnaden mellan Cathepressan och Dexmedetomidin är att Cathepressan har en mycket längre halveringstid och den är inte lika välkänd. Medan Dexmedetomidin är avsevärt mycket dyrare. Så utav den anledningen så brukar vi oftast använda Cathepressan i första hand på intuberade patienter. Cathepressan och Dexmedetomidin har också en plats i att de kan användas för att behandla agiterade delirium. Det kan vara antingen att man bara väljer den typen av preparat eller att man väljer istället att ge ett neuroleptika såsom Haldol eller kombinera de båda. Haldol har dock en hel del andra bieffekter såsom hjärtpåverkan, patienten kan bli dystonisk och stel. Gemensamt för både Haldol och alfa-2-agonisterna är att de tar ganska lång tid på sig innan de verkar. Så att man kan behöva komplettera med till exempel propofol om det är så att patienten är agiterad för att snabbt bryta tillståndet innan patienten riskerar att skada sig. Man ska undvika däremot att ge bensodiazepiner intravenöst på en sån indikation. Propofol är ett utmärkt preparat som är kortverkande. Även propofol ger blodtryckspåverkan. Och en sak som man måste tänka på med propofol, det är att man kan inte ge hur stora doser som helst. Maxdosen är 4 mg per kilo och timma. Därefter finns det risk för propofolrelaterat infusionssyndrom, som är när propofolet påverkar mitokondrierna, cellernas kraftverk, och får dem att stänga ner, vilket ger laktatbildning, muskelsönderfall, hjärt- och njurpåverkan. Slutligen så har vi midazolam då, som vi använder i tillägg när inte det här andra räcker. Det är ångestlindrande, men problemet med midazolam är att det kan ge större risk för delirium, man kan utveckla tolerans och behöva stora doser, och att det ackumuleras, speciellt när man ger det som kontinuerlig infusion och om patienten har lever- eller njursvikt. Om patienten har en fungerande mag-tarmkanal så kan man ibland använda Oxazepam, som ni känner igen som Oxascand. Det skiljer sig lite grann från de andra bensodiazepinerna, men inte lika sövande och har mindre påverkan på minnet, andningen och luftvägarna. Därför kan det vara bra som ett lugnande eller som abstinensbehandling, och då gör det också lättare för patienten att vara orienterad. Framförallt använder vi det kanske om det finns en missbruksanamnes. Försämrad sömnkvalitet på IVA är associerat med sämre outcome, även om det förstås får mindre genomslag vid djup sedering. Sömn på IVA skiljer sig också fysiologiskt och kliniskt från den normala sömnen. Det gäller det här att minimera störningar nattetid och att undvika att prata högt bredvid patienterna. Propofol fungerar inte i det sammanhanget. Det är ingen riktig sömn. Det är bara som det ser ut för våra ögon. I princip så använder vi samma sömntabletter som man gör på vårdavdelning. Men vi är lite försiktigare med att ge preparat som riskerar att ge baksmälla eller påverkan nästa dag. Särskilt viktigt är detta då eliminationen ofta är sänkt på våra patienter.
Dexmedetomidin kan man ge tillfället under natten om inget annat fungerar, men det är en väldigt dyr ersättning för en sömntablett. Och melatonin använder vi ibland för att hjälpa patienten att få rätt dygnsrytm, eftersom melatoninnivåerna brukar gå upp på nätterna. När det sen börjar bli dags för vår patient att vakna när de har återhämtat sig och vi ska trappa ut de sedativa, då är det bra att om man använt midazolam att växla över i ett tidigt skede, gärna redan 1 till 2 dygn innan extubation är aktuellt. Då minskar man risken att patienten ska bli agiterad av midazolamet och väckningsförloppet behöver inte bli lika utdraget. Även alfa-2-agonisterna är bra i det här sammanhanget och då kan man gärna behålla dem över extubationen för att minska patientens stresspåslag, vilket ju förstås är värdefullt för en nyextuberad patient. Vi har nu översiktligt gått igenom sedering och algoritmer för det. I utbildningsmaterialet kan ni gå tillbaka och läsa mer om doser och preparatval. Det finns alltid tillgängligt och det finns alltid någon att rådfråga. Det ni däremot måste veta är att rätt sederingsdjup är ett teamarbete. Så be att få ett mål ordinerat och följ det. Om det inte går så kommunicera det. Sederingsdjupet är viktigt för både överlevnad och långtidsfunktion för våra patienter. Utvärdering av sederingsstrategin, det bör man göra på varje arbetspass. Det andra jag vill att ni särskilt tar med er från den här föreläsningen, det är att IVA-sedering alltid börjar med optimerad smärtlindring. Ibland lyckas man inte direkt och behöver tillfälligt ge mer sedativa, men då får man senare gå tillbaka och utvärdera och ompröva strategin tillsammans med resten av teamet. Tack för att ni har lyssnat och lycka till!